Du, den bästa chokladen, jag ska tänka bara så jag inte säger bort mig. Den bästa, alltså mina topp tre. Topp tre choklad. 1. Geisha. Ja, ah, yes, manja, yes. Det är okej, okay. Jag tar tillbaka allt som jag sa. Nummer 1, Kinder. Nummer 2, Geisha. Nummer 3, Plopp. Toblerone! Vänta nu, Adam Karlsson, det här blir en bann. Toblerone, killen äter Toblerone. Vilken jävla... Hur bannar jag någon? Jag vet inte hur jag bannar någon. Jag vet legit inte hur jag gör. Killen sitter och äter Toblerone. Toblerone är ju för fan den sämsta. Jag har ätit en Toblerone någonsin och det var på en flygplats i Grekland. Och det är tillräckligt mycket. Så vänta nu, Adam. En Toblerone på en flygplats i Grekland är tillräckligt mycket Toblerone i ditt liv för att ranka den som nummer 1. Min topp 3. Kinder, Geisha, Plopp. Marabou-bubbel är också pretty fucking amazing. Marabou-bubbel är pretty amazing, I'm not gonna lie.